Då ska jag lösa den här uppgiften med hjälp av GeoGebra. Så då tar jag och skriver in de här då olikheterna. Men jag skriver in dem som likheter. och X är större lika med 0. Skriver jag som X lika med 0. Den här skriver jag som Y lika med 0. Här skriver jag 4X plus 5. Ska vara lika med 52. Och här skriver jag då 7X plus Y är lika med 29. Så vi skriver då X lika med 0. Y lika med 0. 4X plus 5Y lika med 52. 7X plus Y. Lika med 29. Sådär! Då har jag satt in mina fyra linjer. Jag tar och zoomar lite grann så att jag får med allt. Zoomar sådär. Så. Och Området som jag är ute efter, det är det här området som begränsas av x-axeln, y-axeln och de här båda linjerna. Nu vill jag leta reda på hörnen så då trycker jag på den här knappen och så tar vi skärning mellan två objekt och så tar vi den och den då får jag den den och den så får jag den den och den så får jag den, den, och, den. Så får jag den och så sen den och den, så får jag den. Så här har vi A, B, C, D. Jag tar och skriver ner mina fyra skärningspunkter. 0, 10,4. Så det måste där vara ett semikolon. 0, 0. 4,14. 0. 3,8. Och så sen så får vi V är lika med X plus Y. Så 0 plus 10,4 som är 10,4. V är lika med 0 plus 0 som är lika med 0. V är lika med 4,14 plus 0 lika med 4,14. Och V är lika med 3 plus åtta som blir elva. Så svar här. Största värdet är elva. Sådär! Och vill man nu kontrollera med hjälp av GeoGebra att man har räknat rätt så kan man skriva in den här funktionen V. Och Då tar jag fram mitt tangentbord här. och så skriver jag stora V här och då beror den på x och y så skriver jag v parentes, x, y. lika med x plus y. Så där, nu har jag definierat min funktion här v i GeoGebra och nu kan jag bara mata in de här punkterna. Stora v av punkten a. Den här punkten a här. Så då tar den x-värdet och y-värdet och sätter in i min funktion. 10,4. Så v av b. Då får jag den. Den blev noll och det stämmer med mitt noll där. Och så sen tar vi v av c. 4,14 och det stämmer ju där. Och så sen så tar vi v av d där och så 11 och det stämmer ju med den. Så sådär kan man göra för att snabbt räkna ut också värdet med hjälp av GeoGebra.